Då så är ni välkomna till presskonferens med Svenska Fotbollförbundets nya ordförande Fredrik Reinfeldt som inleder med några ord. Varsågod, Fredrik. Hej allihop. Jag tyckte att jag fick en bra möjlighet att adressera förbundsmötet med de utgångspunkter och värden jag tycker är viktiga. Jag ser väldigt mycket fram emot det här. Jag vet att det har varit en stor diskussion om vart är svensk fotboll på väg Får jag bara ändå säga det att över ett långt liv så har ju fotbollen vuxit i betydelse i Sverige och i världen. Och det gör den därför att den är en så fantastiskt rolig sport för att den eh, trollbinder så oerhört många människor. Och i förlängningen av det så innebär det att det finns helt andra kommersiella villkor och förutsättningar för fotboll jämfört med vad som gällde förr. Och i den nya verkligheten måste man naturligtvis orientera sig och orientera svensk fotboll och det eh, ser jag fram med glädje emot glädje mot att vara en del av. Så jag säger inte mer än så, så får ni ställa era frågor. Olof. Det är ju ingen hemlighet att det finns en viss skepsis från inte minst supportrar i elitklubbar, många av dem som gick på Lars-Christer Hur ska du vinna deras förtroende? Genom att sköta ordförandeskapet väl och vara inkluderande. Eh. Kan du svara på frågor kring VAR, 51 sånt som de är oroliga att du ska införa inom kort? Jag vill understryka att jag har svarat på alla dessa frågor. Jag, jag läser att ni hävdar att jag inte har det, men det finns ju till och med utskrivet i text vad jag har sagt. Så att, eh, jag har då sagt att jag tycker att 51 regeln är väldigt bra. Eh, den är ett skydd för det demokratiska genomslag som vi har i svensk fotboll. Jag har ju följt diskussioner utomlands som handlar om att väldigt stora pengar kommer in och köper och styr över fotbollen. Jag tror att det passar det svenska folksinnet att de inte har det på det sättet. När det gäller VAR tycker jag vi precis hade en bra diskussion och det finns också i förbundsmötets handlingar att i representantskapet i höst så ska hänvisas då ett VAR-beslut. Och jag har väl försökt bara visa den balans jag tycker man ska ha i synen på VAR. Jag har påminns om det på den här matchen jag sett här nu på slutet att VAR är ytterligare ett beslut som sen först diskuterar vi det faktiska första beslutet och sen diskuterar vi VAR-beslutet. Det har blivit allt vanligare att det blir mer och mer såna här eh, diskussioner om kvaliteten i beslutsfattandet. Och därför förstår jag de som säger att VAR på det sättet inte heller är ett per perfekt sätt att avgöra vad som har skett på planen, utan snarare fördröjer. Och det vet jag i många invändning. Samtidigt som jag sa, och det kommer att vara en viktig del av diskussionen, alla andra framstående europeiska fotbollsnationer har infört VAR, utom Sverige. Och det finns därmed i den internationella miljön där Sverige vill göra sig gällande. I balansen av detta ska vi hitta ett gemensamt beslut. Du ska ju ersätta Håkan Sjöstrand. Vad blir viktigt för din generalsekreterare? Just det tänker jag återkomma till eh, eftersom eh, Håkan är kvar året ut och eh, här har vi ett tillsättningsärende. Jag ska prata med förbundsstyrelsen. Vi ska göra det på ett professionellt bra sätt och återkomma kring beskrivning av det. Jag hakar i den frågan kring generalsekreterare. Kan det vara viktigt att ha en kvinna på den posten? Jag kommer inte ge någon sorts eh, beskrivning av profil på en kommande generalsekreterare idag utan vi kommer att återkomma kring det. Det här valet har beskrivits eh, som att du har lyckats samla distrikten och att Lars-Christer hade starkt stöd bland eh, eliten. Delar du bilden av att det är en splittrad fotbollsrörelse? Och, och hur ser din bild av det ut? Jag vill undersöka att jag har ställt upp i väldigt många eh, val i, som är så att säga, en del av en demokrati där en sida har vunnit och den andra har förlorat. Och, eh, det tycker jag är ett demokratiskt sätt att fatta beslut. Det beslutet är nu fattat. Den som blir vald till ordförande eller andra roller jag haft tidigare får hela mandatet och det är upp till mig att inkludera och föra samman. Så att det är det jag tänker ha framför ögonen. Men känner du att det är en splittrad rörelse? Jag känner att min uppgift nu är att ena och föra ihop människor. Sista frågan från mig då. Hur ska du göra det? Ja, jag hoppas att jag med hur jag har behandlat processen och svar idag har visat ungefär hur jag tänker agera. Men det är klart att jag har fortsatt kvar att bevisa att jag är läraktig, närvarande och att vi får ihop människor. Jag tyckte kolleg Nilsson också framförde det väldigt bra till förbundsmötet, att det är viktigt att sluta oss bakom den ordförande som blev vald när vi nu har fattat ett beslut. Uh, Hej. Um, vad gör du med dina andra uppdrag? Fortsätter du dem? Ja. Hur resonerar du? Att jag har gjort bedömningar, och gått igenom det här, att jag ska hinna det på ett bra sätt. Och det är du övertygad om att du kommer kunna kombinera, eller ja, kommer det bli en utmaning för dig? Nej, jag tror att det kommer fungera. Du hade ett möte med Håkan Sjöstrand dagen innan det aviserades att han slutade. Var varför? Och vad sa ni? Jag tycker att är man av en enig valberedning föreslagen till ordförande så tycker jag att det ligger på mig att också förbereda mig för ett kommande uppdrag. Och, eh, kring det bara jag att få genomgång av vissa av de saker som också har redovisats här idag. Jag har tittat på fotbollens ekonomi, jag har tittat på utvecklingsarbetet när det gäller talangutveckling, det särskilda strategiarbetet som sträcker sig fram till 2035 och ja, många av de punkter som vi har pratat om här idag. Ehm, och i, i den delen träffade jag också Håkan Sjöstrand, men jag hade ingen påverkan på något sätt på det beslut som han har fattat. Hej! Eh, du inledde ju ditt anförande här med att prata om fotbollens roll i samhället och att fotbollen har en annan, ett annat syfte än just bara att vara fotboll. Är det liksom en inriktning som du kommer att ha på ditt ordförandeskap, att det blir en viktig del? Ja, men det tror jag man ska komma ihåg, att det gäller både fotboll i Sverige och i hela världen. Att dels handlar fotboll om vad som sker på, på mattan, så att säga. vem vinner? Hur, hur går matchen? Vilka strategier finns runt det? Och det finns de som är särskilt ansvariga för det. Men jag tycker att det är jätteviktigt att förstå också fotbollens roll och position i samhället. Detta är Sveriges största sport, det är världens största sport. Det är den sport till vilken unga tjejer och killar vaknar, det är till den sport som Uh, unga och äldre uh, supportrar söker sig. Det vore konstigt om vi inte diskuterade också det bredare samhällsgenomslag som, som finns, både i positiv bemärkelse vill jag säga, men också de risker och de problem som vi har kopplat till fotbollen. Det är först då man ser helheten. Och den diskussionen jag beredd för, jag, jag sa just det, det är en nyckel till ett bättre samhälle. Om vi använder och utvecklar fotbollen rätt, då bidrar det till ett bättre samhälle, men det finns också risker. På vilket sätt, mer konkret, tänker du dig att du kan göra saker där som kanske inte har gjorts hittills? Jag vill understryka att jag tycker att det har gjorts väldigt mycket och att det har redovisats på ett bra sätt här idag. Men det är klart att det är också på en mycket kort tid som fotbollen har vuxit ut i omfattning. Många fler aktiva, mycket större, alltså väsentligt större resurser och pengar som vi talar om i fotbollen. Framförallt på på sidan men det sprider sig också nu till sidan. När vi såg beskrivningen av hur intäkterna ser ut i fotbollen. Många kommer från en värld där det egentligen bara handlar om kommunala föreningsstöd och det offentliga som hade olika former av resurser i, i olika beslut. Jag har varit en del av den miljön också. Nu är det väsentligt större delar som handlar om sponsorskap, som handlar om tv-rättigheter, som handlar om andra typer av intäkter. Och det är klart att det handlar då både om att se denna kaka växa och att föra en diskussion om hur det ska fördelas, så att fotbollen kan fungera på olika nivåer. Och det är precis det uppgift vi har fått i förlängningen av motionen, att fördjupa och titta på detta och återkomma till förbundsmötet nästa år med någon sorts svar, eftersom det finns en oro för att resurserna, trots att de växer, inte räcker till att skapa rätt förutsättningar på alla nivåer. I debatten innan så fick du kritik för att du inte var den kandidaten som kunde fotbollen, sporten fotbollen lika bra som Lars-Ister Hur ser du på det? För mig är valet nu gjort och nu blickar jag framåt. Vad är din bild av fotbollen? Hur vill du gå vidare? Vad behöver svensk fotboll utföra först och främst? Fotbollen har vuxit enormt mycket. Den har vuxit i vuxit Antal människor som förknippar sig eller har ledaruppdrag eller eh, utvecklingsuppdrag inom fotbollen. Fler som registrerar sig som spelare och enormt snabbt växande resurser. Det är en utveckling som är ju väsensskild jämfört med när jag började följa fotbollen på 70-talet. och Vi såg en väldigt eh, ökning från 90-talet och framåt. Eh, det där innebär, och det är många av er som är ju skriver och är väldigt duktiga att, att beskriva detta, det här innebär helt nya typer av utmaningar och behov av att ha ordning, transparens, veta vilka resurser som används på vilket sätt. Och eh, det innebär att de där utmaningarna måste skötas på ett bra sätt. Eh, jag tror att jag har en del av den erfarenhet som krävs för att hantera det, men jag är också naturligtvis eh, villig och öppen att arbeta med andra som bidrar med det. Ishockeyförbundets ordförande är ju en arbetande ordförande. Ser du dig som en arbetande ordförande eller en, eller en ledande ordförande? Det är väl viktigt att komma ihåg för att eh, det vi har valt är inte en generalsekreterare utan en ordförande. och Jag har en betydande erfarenhet av ordföranderoller i nu snart 40 års tid. och En ordförande har det övergripande ansvaret för strategi, budgetuppföljning, se till att ledning för verksamheten finns på plats och granskas och utvecklas, har att representera fotbollen i Sverige och utomlands och kommer att betyda, medföra betydande arbetsinsatser. Men det är inte en heltidsanställd person som leder fotbollen på daglig basis. Det är andra som har den rollen. Det här är det viktigt att komma ihåg de här, den rollfördelningen. Vad finns det för likheter och skillnader med när du och några andra drev igenom Nya Moderaterna med det du ska göra nu? <laughs> jag vill inte kanske göra den typen av referenser, för jag eh, har sedan 8,5 år lämnat politiken bakom mig. Det har varit viktigt för mig att kunna röra mig vidare i livet eh, och att ta på mig nya uppgifter utifrån ett mer samhälleligt perspektiv. Och, eh, vad jag möjligen för med mig är erfarenhet av också större förändringsarbeten, eh, men det måste alltid grundas i eh, kvalitet och genomgång av vilka resurser man har och vad det är som i så fall behöver förändras. Jag tycker att en del av de svaren finns redan, även om jag ser att en del ifrågasätter detta. Men sen är det också så att, att resurserna och känslan kring svensk fotboll, det är väl inte något konstigt. Det ska vi erkänna. Det är väldigt förknippat med hur det får gå för här, härlandslaget. Vi har större framgångar med damlandslaget. Det ska bli väldigt intressant att följa. Eh, fotbolls för damer i Nya Zeeland och Australien. Men jag eh, känner ju också till att de flesta supportrar trots allt ändå relaterar till hur det går det för herrlandslaget. Fotbollen är så mycket mer än det och så mycket större. Men när det inte går riktigt bra, och jag vill undersöka det många år. Jag har följt fotboll då det inte har gått riktigt bra. Vi har några märkesår, 58, 74, eh, 94, 2018. Vi har så att säga, år då det har gått bra, vi har massvis år det inte har gått så bra. Och då kommer de här frågorna. Vart är det kris i svensk fotboll? Vart är vi på väg? Så att jag har stor respekt för att de frågorna ställs, men jag är också mån om att eh, se att här finns goda utvecklingsinsatser redan igång och jag ska vara med och vidareutveckla det och eh, se till vad man möjligen kan justera. Det kommer vi på olika sätt att återkomma till i så Alla pratar om det här med att ena rörelsen, men går det verkligen med tanke på hur enormt stora skillnader det är mellan klubbar som Malmö FF och de minsta klubbarna och mellan distrikt och storstäder. Ska man inte bara släppa den tanken och försöka se sig att de olika områdena har det så bra som möjligt? Fast, ni hörde det här uttrycket de använder, att vilja varandras framgång, och jag, jag tror man ska stanna upp i just den tanken. Vi ska inte framställa som att de kommer få likartade förutsättningar, för det stämmer ju inte. Utan de är ju väsensskilda, och dessutom så har ju skillnaderna vuxit om vi har gått i någon riktning. Utan Vad vi försöker säga är att eh, fotbollen hör ihop. Eh, jag hörde också Malmö FFs vd säga precis det. Eh, de är också beroende av talangutveckling. De är också beroende av känslan och glädjen kring fotbollen som ligger även utanför vad Malmö FF gör i sin klubb och i sina akademier. Så att på det sättet menar jag föra ihop fotbollen. Vi behöver alltså inte tycka eller känna samma sak, men vi ska känna tillhörighet och samhörighet och det vill jag gärna bidra till. Ja. Hur, hur ser din planering ut i praktiken för kommande veckor? Hur, hur ger du dig in i det här uppdraget nu också i praktiken? Vilka matcher kommer du gå på? Vilka distriktsförbund kommer du besöka? Jag har för avsikt att börja imorgon på Grimsta och se BP Uppsala i damasvenskan. Det är damasvensk premiär på Grimsta. Där tänkte jag börja. Sen så på måndag ska jag se Sverige-Hazerbajdzjan, har jag tänkt. Då hoppas vi naturligtvis på ett annat resultat. Det kommer nog vara väldigt nödvändigt, givet våra ambitioner att komma till EM i Tyskland. Eh, sen har vi gått igenom ska säga, en, en rätt diger planering eh, som gör att jag kommer att återkomma med mycket fler såna här praktiskt närvaro. Det är Till exempel väldigt närliggande en uefa kongress eh, i Lissabon bara om någon vecka här, som jag också tänker åka till. Så att, eh, men ni får också inse en sak, och det är att jag har varit med förr. Jag förstod att jag kanske skulle bli vald idag eller inte bli vald idag. Så att i någon mån så måste jag gå igenom min almanacka ja, typ imorgon eller något sånt där för att också nu säga att okej, okay, nu gäller detta. Nu måste jag anpassa mig. Men nu har jag i alla fall nämnt några saker jag tänker göra bara i närtid. Men som jag hörde på ett tidigare svar, det lät inte på dig som du kommer stryka andra åtaganden. Eller hur kommer prioriteringsordningen se ut framöver för din egen del? Att jag kommer att sköta de uppdrag jag har. Röstsiffrorna, vad säger du om dem? Har du fått ett klart mandat? Ja, det tycker jag. Tillgängligheten framöver, hur ser du på den? Från vår sida, bland annat, och från media gentemot dig? Jag tycker att det är naturligt att det finns den typen av tillgänglighet och öppenhet i den svenska miljön, men vi har olika roller. Ni vill förmedla och säga vissa saker. Jag har ett annat uppdrag. Och Jag tror mycket på eh, att vara professionell i det förhållningssättet. Det hoppas jag att ni ska märka också, från min utgångspunkt. Om du ska välja en sak som du kommer prioritera nu framöver som du verkligen vill sätta dig in i eller du känner att där måste jag lägga min kraft i något slags förändringsarbete, vad väljer du ut då? Nu har jag gått igenom det, men jag noterar den kritik som finns huruvida våra akademier och vårt utvecklingsarbete fungerar tillräckligt bra. Och är det möjligen något mer vi kan göra där som svar? Jag ser också detta att vi har en diskussion om hur går det egentligen går för svenska damer och herrar i den europeiska klubbfotbollen och hur, hur kvalificerar vi oss till vad som sen då blir våra landslag. På de sidan ser det bra ut, men många har en känsla av att här kommer konkurrensen växa. På här sidan skulle vi naturligtvis önska större framgångar. Eh, det kommer jag naturligtvis prioritera. Då har vi en sista fråga här innan vi måste gå vidare. Många har varit lite skeptiska till att du inte har varit ute i media och förklarat vad du, vad du vill med svensk fotboll. Kan du på ett konkret sätt säga, berätta nu vad du vill med svensk fotboll framöver? Det har jag just gjort. Kan du punkta ner dig i några enkla punkter? Nej, men jag tycker att jag just har svarat på många frågor om vad jag vill med svensk fotboll. Och det gjorde jag också i mitt tal till förbundsmötet och jag har svarat på de frågor som jag förstår helt naturligen när det är kopplat till vissa specifika punkter som ni har nämnt. Du var inne lite på det i början, men hur ser du på den skepsis som finns mot er där ute i landet? Ja, jag har mött sånt förut. Det gäller bara att bevisa att man vet vad man gör och förvalta sitt förtroende, så får vi se.